Just så är det, förmiddag i P4 Värmland med Marie Stenström och Ola Fnell fram till 13.00. Och vi ska alldeles strax ta och ringa upp David Wilhelmsson. Vi jagar honom för fullt nu då. Ja, det gör vi ju såklart. Han är på väg hem från Melodifestivalen. Man ska få summera vad som hände, ja ni som såg det. Men hur var det för de som var med ända in i den innersta kärnan?